Hej och hjärtligt välkomna till Starcraft News. Japp, snart är det dags för Heart of the Swarm grabbar. Men, i dagens program ska vi snacka om Kimpan. Kim är ju både ett tjej och ett killnamn så man vet inte vad Kim riktigt har för kön. Säkrast är att säga att Kim, han suger balle. När man kör med han en VN kan man ha tre expans och när man attackerar har han 50 supply och jag har 200 supply. Vilken jävla ob han är. Och på tal om hans stol. Ers vi skiter i den för gott. Men Kim suger riktigt hårt. Kim han suger. Fett som en gris. Dampar dagen loss på mamma liten. Fett med skäll. Mat vid datan. Kylen är bredvid. Jo. Sängen. Datorn. Sängen datorn. Jag rappar som en gud. Gud hatte skimpan all. Hi hatte skimpan for all. It true. gud hatte skimpan. Men Kim du suger balle. Man kan inte säga mer. AGG Kim. GLHäftigt jävla fuktard.